mobilnäten är utbyggda nästan överallt. Med router och modem kan du koppla upp nästan vad som helst. Anläggningar som befinner sig nästan var som helst i världen. Du kan koppla upp anläggningar som befinner sig på väldigt varma platser. Och anläggningar som befinner sig på väldigt kalla platser. Du kan koppla upp anläggningar som har extremt smutsiga eller fuktiga miljöer. Och du kan koppla upp anläggningar som utsätts för kraftiga vibrationer. Med en router eller modem i världsklass så vet du att dina anläggningar alltid är online, oavsett klimat eller situation. Med våra lösningar så får du uppkopplingar med routrar och modem som klarar sig själva år ut och år in utan tillsyn. Vi jobbar med robust hårdvara, anpassad för krävande applikationer. Produkter som kan övervakas på distans, som fungerar dygnet runt året om, som är robusta och tåliga och som har flera SIM-kort för ökad driftsäkerhet. Genom att koppla upp dina anläggningar så kan du schemalägga service i god tid. Du kan hämta driftsdata när som helst i realtid. Och du kan åtgärda fel på distans när det bäst behövs. Vi på Induo, vi jobbar med kommunikation i världsklass för applikationer i världsklass. Så vad väntar du på? Hör av dig till oss på 08 659 4300 eller titta på vår hemsida www.induo.com.